Välkommen Katarina till ett nya jobb som områdeschef för kultur och ideell sektor här på Region Örebro län. Tack snälla Petter. Det känns bra att ha dig på plats, men kan du till börja med berätta kort vad du gjort innan du kom hit till oss? Innan jag kom hit till regionen så arbetade jag som kultur- och fritidschef i Skövde kommun. Var där i nästan 8 år och hade även ett samordningsuppdrag, ett ordförandeskap där jag jobbade nära Skaraborgs kommunalförbund med de här frågorna och i stor samförstånd tillsammans med Västra Götalandsregionen. Så många av de här frågorna är mig väl kända. Det känns tryggt. Du har både lokal och regional erfarenhet av den här typen av frågor. Det känns bra. Du har varit här nu i drygt 3 veckor. Vad är ditt första intryck av oss och miljön här på Region Örebro län? För det första så har jag fått ett otroligt välkomnande. En härlig arbetsplats där det finns en nyfikenhet, det finns en vilja, det finns en kraft. Det är mycket mod här. Det jag känner också nu det är ju att det är mycket utveckling. Väldigt trevligt att kultur och de ideella frågorna, civilsamhällsfrågorna ligger i en förvaltning där man arbetar med tillväxt. Det tilltalar mig jättemycket. Det låter lovande för samverkan inom förvaltningen framöver. Och apropå framöver, vad ser du i pipen här då de närmsta året, halvåret? Vad är på gång inom verksamheten? Det första vi har här nu det är ju kulturplanen som man har arbetat i, gjort ett jättefint arbete här under året som har varit och tidigare förra året också del av året. Och kulturplanen det är ju ett av de större styrande dokumenten som en region kan ha som också ligger utifrån de fördelningar, uppdrag, ekonomiska fördelningar som man har till den statliga kulturpolitiken. Så det känns fantastiskt bra och det som är fint med vår kulturplan nu som man håller på och går fram till ett beslut det är ju också att det är kopplat till ytterligare ett styrdokument och det är rusen. Att man har jobbat med det i ett symbios med de här olika målen och frågorna. Det är ju fantastiskt för det är ju precis det som kulturen och den ideella sektorn är bra på. Vi ska ha den bredden, vi ska ha spetsen, vi ska ha professionalismen. Och vi ska också finnas på alla ställen i en region där livet pulserar. Jag vet att du har tänkt använda den här kommunikationsformen lite grann framöver med film. Kan du utveckla det? Det finns ett jättefint nyhetsbrev som man kan prenumerera på. Där man berättar om vad som händer i regionen. Och här tänker jag nu att det här blir startskottet, Petter. Att vi får använda filmen och det språket. Och här kommer ni alla, våra externa samarbetspartner. Det kommer att vara medarbetare, kollegor här i regionen. Det kommer att vara förtroendevalda som kommer att återkomma och berätta om det som händer i vår vackra region. Så nästa gång så sitter du i min stol och en gäst sitter i din stol. Ja. Det blir spännande att se det här framöver. Tack snälla. Tack.